Välkommen David. Din Mario och David är Luigi. Varför sa du din? Det är du som är din. Jag vet. Så. Sluta! Do you see this motherfucking moves? Hey, I wanna take it. Hey. Wait for me! Och just den här bakom. Oh my god. Oh yeah. How the fuck do I take up? Oh, Yoshi! That's my Yoshi. Ni våldtar dem. You're so yeah. Told you I was killing you there, bitch. No, Luigi! Oh. No! Yoshi! I lost my Yoshi. Kom till mig. See you later. Vänta. Don't you dare. No! Nej, men vänta. Okay. No! Oh, what a secret. Biggest secret. Oh yeah. Let's do this speed run. Oh, du får ta också. Oh no! Rosa! Din jävel! Jag vet, Douglas. Jag vet vad det är. Vänta, jag vill ha en rostis! Din jävel! Ja. Oj. Du skyndar dig då, kom igen. Secret! Hallå? Wait for me. Vänta. Oh yeah. Wait. Vänta. Kom till mig, så synger jag. Teamwork. Man ska springa och... Jaha, spotta ut mig. Nej men alltså, spotta ut mig när jag är nära målet. Okej. Så jag kommer längst upp. Eat me, bitch. Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah. Yes. And let's end it with a dubstep. Vi tar kanoner. Let's end this. Va? Vad snackar du? Okej. Nobody cares. Nobody likes you, Toad. Mushroom. Okej, då slutar vi episoden här. Dubstep. Med någon konstig Toad. Vad gör du? Och vad gör ni? Vi måste köra om det för att komma längre fram. Stäng av! Skit i David, ingen behöver David. Nej! Kasta hammare på hand då. Ser du David döda? My Yoshi! Jag är en våldtäktsman. Yoshi! Hey, Yoshi! Buddy!
waiting on you. Oh no. Jag skjuter igen. Speedrun. Igen. Jo, Vart kommer ta det? Take the Star. Ah, no! No, Yoshi! Yoshi, why do you do this to me? David, du kommer inte hinna. Okay, see you in the next episode. Fuck